Nyanländ. Serien som guidar dig genom Sverige. Psykisk ohälsa, det är något som drabbar väldigt många. Ändå så undviker väldigt många människor att prata om det. Därför har vi med oss dig här, Trifa Shekeli från Röda Korset. Du är så kurator och psykosocial samordnare där. Vad är psykisk ohälsa egentligen? Det är en stor och vid begrepp. Allt från att inte klara av sin vardag, vara trött och stressad, fram till att ha en diagnos, vara borderline, schizofren och ha självmordstankar. Allt ryms inom begreppet psykisk ohälsa. Det kan vara vad som helst. Då är frågan, varför pratar vi inte mer om psykisk ohälsa? Det finns en historisk bakgrund till det här. Psykisk ohälsa inom psykiatrin. Det har varit tabubelagt hur man har behandlat patienter tidigare under medeltiden fram till Freud och så vidare. Den tabun har ju präglat samhällets syn på människor som har varit psykiskt sjuka. Och den finns fortfarande hos oss och det gör ju att individerna har svårt att ty sig till vården för att söka hjälp. Det finns också människor som har svårt att kommunicera, att sätta ord på sin psykiska illamående och därför blir det svårt också att söka vård för den sjukdom som man har. Hur kan vi bli bättre på att prata om psykisk ohälsa? Genom att prata om den till att börja med. Också det är viktigt att märka, att veta att det finns, sätta ord på det. Det finns psykisk ohälsa bland oss och söka vård för det. Det är viktigt. Det är viktigt att det finns information tillgängligt för alla inom vården, på myndigheter, på de språk som står i Sverige och många som kan ta till sig den. Också att ta bort den tabubelagda stämpeln på psykisk ohälsa och göra det som en sjukdom, som allt annat, eller en illamående som många kan känna en period i sitt liv och så kan det få behandling för det och så kan man gå vidare i sitt liv. Och vad är det du gör i ditt yrke mer specifikt? Jag är kurator och psykosocial samordnare. Jag jobbar på Röda Korsets behandlingscenter för krig- och tortyroffer som finns i 6 stycken städer i hela Sverige. Vi jobbar som en helhetssyn med fysioterapeuter som jobbar med kroppsliga tecken på psykisk ohälsa. I och med att era patienter är nyanlända, brukar ni använda er av tolkar då? För de flesta fallen har vi tolk. Patienterna har rätt att välja tolk, att välja kön på tolk. Också att välja att inte bli könad när man har ett samtal. Kan du förklara vad du menar med könad? Om man inte vill bli betraktad som vare sig kvinna eller man eller transperson så kan man begära det, att inte bli kallad för han eller hon eller hen utan som den. Vi människor, vi reagerar väldigt olika på olika saker. 2 människor som har varit med om ett krig kan ju ha helt olika upplevelser och reaktioner utifrån det. Hur kommer det sig? Det finns olika faktorer som gör varför man drabbas av psykisk ohälsa. Dels är det individuella faktorer och det är om man haft en vuxen förebild i sin barndom, haft en tillitsfull relation. Också om man har stridit i en krig på grund av en ideologi som man har trott på kan ju göra att man kan förklara för sig själv varför man har hamnat där. Om man är bunden till någon organisation som man har backat upp en också kan leda till att man klarar sig bättre. Verbalisering av den psykiska illamåendet är ju också en stor faktor, att man har ord att benämna varför man mår dåligt. Också förmåga till problemformulering och problemlösning är ju faktorer som gör att man klarar sig bättre. Det finns också psykosociala faktorer som om allting är ordnat, om man har en ordnad ekonomi, om man har människor runt omkring sig. Ett starkt socialt nätverk är oerhört viktigt för det psykiska måendet. De faktorerna gör att människor klarar sig olika i en trauma. Så är det någon skillnad när det kommer till män och kvinnor och psykisk ohälsa? Individer reagerar olika på psykisk ohälsa och hur de söker hjälp för sina psykiska illamående.
Alla människor som har varit under tortyr, krig och på flykt känner att det är svårt att uttala de här traumatiska händelserna. Oftast de psykiska traumatiska händelserna är svårare att prata om. Så är det i alla katastrofer. Barn, kvinnor, sjuka och äldre oftast hamnar i värre situationer när det är krig och katastrofer och på flykt. Kvinnor och barn har tendenser också att i och med situationer där det är kaosigt att de kan bli utsatta för sexuella övergrepp. De kan hamna i förnedrande situationer och det gör ju att det är väldigt svårt att prata om de här händelserna i och med att det är så belastat med känslor av skuld och skam. Det finns ju också kulturella skillnader som gör att hela situationen för kvinnorna att kunna hävda, det finns ingen hjältemod att ha varit utsatt för våldtäkt i ett fängelse till exempel, som det kan vara ibland för män som har krigat och fått traumatiska upplevelser i det. Så det är ju också svårt för kvinnor att prata om det. Då har vi en fråga på Facebook som är skriven från Mino. Hon frågar, när ska man söka hjälp? Hej Mino, vad bra du skriver och det är första steget att söka hjälp, att faktiskt ställa en fråga. När man känner att ens vardag går inte ihop, att det finns ångest, att man är stressad, att man funderar över saker och ting. Det kan vara existentiella frågor, det kan vara också att man inte vill leva och känner sig hopplös. Då ska man söka hjälp. Då har vi fått en fråga på stan från Rehan. Hej, jag heter Riha Mesberg och kommer från Syrien. Jag kom till Sverige för 2 år sedan. Jag är orolig för min vän. Han säger att han inte orkar leva längre. Hur kan jag hjälpa honom? Det är så bra, Riam, att du är orolig för din vän och att du kommunicerar det här och söker hjälp för det. Det är första steg för din vän att må bättre. Om du tycker att din vän är allvarlig med sina tankar att inte leva och gör någonting konkret kring det, så tycker jag att du ska ringa 112. Men först och främst så är det bra att söka vård hos vårdcentralen så man kan remitteras till en psykolog senare. Det beror också på hur gammal din vän är. Det finns ju mottagning för ungdomar och det finns BUP som man kan söka hjälp till. Om det är så att du ser någonting akut händer så måste du ringa 112 och förhindra en suicid. Finns det något mer man kan göra som anhörig? Det är så viktigt det här frågan med anhöriga för att psykisk ohälsa kan ju drabba alla runt omkring den person som mår dåligt. Också det är väldigt, väldigt viktigt att det finns människor runt omkring. Det sociala nätverket som sagt spelar så stor roll för den människan som mår dåligt. Sen beror på hur dåligt man mår. Jag tycker att om man har människor i sin närhet som mår väldigt dåligt så är det bra att söka en professionell hjälp för att den människan ska få hjälp. Men de anhöriga också kan ju söka hjälp för att kunna stödja varandra. Det går att prata med varandra människor emellan och man kan känna sig lättade i att prata om sina bekymmer. Men en professionell bedömning är alltid viktigt så att man vet att man får rätt vård. Anhöriga kan ju också söka hjälp om man har människor runt omkring sig som mår dåligt, så kan man själv också gå och söka stöd. Sen finns det organisationer och föreningar, man kan kolla på 1177. Där finns det också på olika språk där man kan gå och kolla. Det finns stöd för anhöriga, det finns föreningar man kan gå och kolla och prata med andra hur det är att vara anhörig till en person med psykisk ohälsa. Har du något exempel på hur det skulle kunna vara en viss situation? Ja, till exempel mellan par kan det vara att ena partner inte kan kommunicera sina känslor, har vredesutbrott. Och det gör ju att hela situationen mellan paret, ifall om det finns barn i bilden, hela familjen drabbas ju av den här psykiska illamåendet som finns i familjen. Och det gör, om man inte kommunicerar det så drabbar ju hela familjen, både barnen och partnern i familjen. Då är det bra att dels den personen som mår dåligt söker hjälp, men också de anhöriga får stöd i att stödja dels partnern men också stödja sig själva.
så att familjen kommer igång. Då har vi fått en fråga på stan. Jag heter Salim Isber. Jag kommer från Syrien. Jag jobbade som advokat i 27 år. Jag undrar hur påverkar kriget och flykting mina barn? Det här är en oerhört viktig fråga som Salim ställer och det är väldigt bra att Salim ställer den. Många barn har själva upplevt trauma. Andra barn är ju födda i Sverige men ändå upplever trauma för att deras föräldrar har varit med om koncentrationsläger, fängelse, tortyr och flykt. Och det påverkar ju barnen på ett negativt sätt. De flesta föräldrar som jag har träffat älskar sina barn. Barnet är deras hopp i livet. Relationen mellan föräldrar och barn är väldigt viktig. Det ger trygghet och tillit för barnen. Men om föräldrarna själva är traumatiserade kan det vara lite svårt med föräldraskapet. Barnet drabbas genom att de tar ansvar för föräldrarnas psykiska ohälsa. Det finns känslor av skuld och skam hos föräldrarna att söka hjälp för sina barn och för sig själva. Och ju längre tid det går, ju sämre hela situationen blir. Det är jätteviktigt att märka det som Salim gör här och att söka hjälp för det så att familjen kan fungera igen. Viktigast av allt att barnen kan knyta an, känna tillit och trygghet till vuxna. Ibland så räcker det inte bara föräldrarna. Då är det bra att det finns andra trygga vuxna i närheten så att barnet kan knyta an till dem. Som förälder, hur mycket ska man prata om det man har varit med om, ett krig eller en flykt med sina barn? Finns det en övre gräns för hur mycket man kan säga? Det är också en väldigt bra fråga. Om man mår dåligt, om en förälder är alltid arg för vredesutbrott, det blir en fråga för barnet. Och om man inte förklarar det, det blir ju ett problem i slutändan. Man behöver inte prata om alla sviter, tortyr man har varit med om. Man kan ju berätta att man mår dåligt, att man har varit med om saker och därför man blir arg eller man går ut på balkongen och röker hela tiden. Så att barnen förstår varför saker och ting händer och inte lämnas i mörkret. Det finns ju också stödgrupper i de flesta delar i Sverige, de flesta stadsdelar och kommuner. Föräldragrupper är jättebra. Man kan också söka kommunen, vårdcentralen, man kan ju kolla frivilliga organisationer, Rädda Barnen. Olika organisationer har ju stödgrupper. I de grupperna så kan föräldrarna få stöd i föräldraskapet, vilket är så otroligt viktigt. För barnet att knyta an till sina föräldrar och kunna förstå varför mamma är instängd och visar inte känslor, varför pappa blir arg, varför min stora syster vill inte leka med mig längre. Det är frågor som barnen har i huvudet och de kräver svar. Då har vi fått en fråga på Facebook från Amat. Han skriver: vår 11-åriga son får panik och hjärtklappning på kvällen när han ska sova. Han säger att han har röster och ser bilder som gör honom rädd. Vad ska vi göra? Det låter ju jättehemskt till att börja med. Det är ju jättebra att Ahmed frågar och ser det. Det är många föräldrar som kanske inte ser att barnen mår dåligt. Den raka och direkta svaren som jag har är att söka vård. Det kan handla om en liten sak och det kan handla om en stor sak. Men jag tycker att det finns inte så mycket att göra än att söka vård. Man kan ju vända sig till vårdcentralen. Man kan prata med skolkuratorn. Man kan prata med en sjuksköterska. Och så kan man vidare kommunicera det här väldigt tydligt. Säga de här symptomen som Amat pratar om och berätta det. Och sen kan man gå vidare och bli remitterad till kanske BUP eller ungdomsmottagning eller ett annat specialiserat behandling som den här barnet kan få. Men att söka vård är viktigast här. Då har vi fått en fråga på Facebook från Hanna som skriver: min läkare vill ge mig medicin mot min depression, men jag har hört att man kan bli beroende. Är det så? Äsch.
Jag kan inte så mycket om mediciner, men visst, många mediciner har ju bieffekter där man kan bli beroende av dem. Men om en professionell läkare som har skrivit ut dem, då vet den här personen vad den gör. Och jag antar att läkaren har gett den här medicinen av en anledning. Man har ändå rätt till second opinion. Man har ju rätt att träffa en annan läkare och rådgöra och kolla ifall man kan byta medicin eller om det finns annat man kan själv göra. Om Hanna har frågor kring det så kan Hanna vända sig till en annan läkare och välja få nytt åsikt, ny bedömning kring medicinen, byta medicin eller andra sätt att hantera sin psykiska ohälsa. Då har vi en Facebook-fråga från Mona som skriver: får min familj eller min partner reda på om jag söker hjälp? Och vad innebär tystnadsplikt? Jag älskar den här frågan, den är väldigt bra att veta. Nej, om man inte vill att någon ska ta reda på om man söker hjälp så behöver ingen ta reda på det. Man har rätt att säga, jag vill inte att någon ska komma med mig i behandlingsrummet. Även om man kommer till behandlingsmottagningen tillsammans med sin partner eller kompis så behöver man den här personen inte följa med till själva behandlingsrummet utan kan vänta i väntrummet. Det har man rätt till. Tystnadsplikt betyder också att jag som behandlare kommer aldrig kunna kommunicera saker som sägs i samtalet till någon utomstående. Det finns lag på det och man får inte bryta tystnadsplikten. Tystnadsplikt innebär alltså att allting sker mellan behandlaren och den personen som söker behandling och ingen annan som berörs av det. Man har också rätt till att begära sina journaler. Det har man rätt till. Man har rätt att byta behandlare om man inte är nöjd med. Man har rätt till en annan bedömning om man vill ha det också. Det är bra att de informationen finns så att man vet om det. Man har ju såklart rätt till tolk. Då har vi fått en fråga på stan. Hej, jag heter Bastian Franze. Jag är 29 år gamla och jag kom till Sverige 3 år sedan. Jag jobbar på Karolinska institutet. Vad kan man själv göra för att må lite bättre? Bastian har ställt en av de bästa frågorna. Jag frågade min vän som är sjuksköterska och jobbat med flyktingar i 32 år. Och hon sa till mig 3 saker. Äta, sova och röra på sig. De 3 sakerna är så viktiga att alltid göra. Att använda sig av rutiner som finns. Att ha en morgon, att ha en kväll. Såklart enkla saker. Att röra på sig är alltid gå utanför dörren minst en gång per dag. Tack så mycket Trifa för dina kloka svar. Tack. Och tack ni som har tittat. Ni får ha det bra och vi syns igen.